Hej, god morgon. Det är inte morgon, men ja. Det är måndag den 11 september. Idag så är jag ledig. Alltså sån här lång ledighet som jag har haft de här dagarna har jag inte haft på jättelänge. Jag har varit ledig sen jag jobbade i fredags till 16:30. Och sen nu så är jag ledig imorgon och sen börjar jag jobba på onsdag. Jag kan säga det att jag behövde verkligen de här dagarna för alltså hela denna sommaren. Alltså jag har jobbat så himla mycket. Alltså jag har haft typ max 2 dagars ledighet i sträck. Och det har inte varit ofta. Och jag har typ jobbat varenda helg. Och ja, alltså jag vill inte klaga på att alltså jag är jätteglad över att jag har haft ett jobb så här mycket. Att jag har kunnat jobba så mycket jag har gjort. Jag tycker om mitt jobb, jag tycker det är roligt. Men alltså även fast någonting är roligt om man tycker om det, så vill man ändå ha lite ledighet. Alltså det blir för mycket och särskilt jag får, alltså jag tål inte stress överhuvudtaget. Jag minns den lilla stressen och sen så blir jag helt kaputt. Och sen vill jag ju också postera bra på min YouTube-kanal. Så jag så här de här dagarna när jag har ledigt, ja då är jag bara, ja men jag får inte ha ledigt för att då måste jag fixa med min YouTube-kanal. Så jag har i princip inte haft någon ledighet överhuvudtaget. Och sen så ska jag åka till Mallorca snart. Typ om 8 dagar. Så jag känner att jag måste börja packa idag och imorgon. För sen så jobbar jag typ in i tills vi åker. Så jag kommer ju typ inte hinna. Och grejen är det att när jag har jobbat vill inte jag göra massa saker när jag kommer hem. Eller innan jag börjar jobba, för att man vill ha ändå lite lugn tid för sig själv. Och sen den 15:e. Nu ska jag söka till högskola. Och alltså jag, aj. Det gjorde jag stund. Alltså jag är så arg på mig själv. För vi fick ju sån här genomgång. Innan vi tog studenten. Och det är inte så jättelänge sedan för mig. På hur man sökte. Men jag bara, jag ska aldrig söka till högskola. Jag skulle plugga vidare. Så jag lyssnade inte på det. Så jag har ingen aning om hur man gör. Så det ska bli spännande. Och jag har typ inte kollat upp det heller. Men det skulle öppna i alla fall den 15 september. På eftermiddagen tror jag. Jag tänker inte säga vad jag ska söka. Och jag... jag återkommer. Alltså först måste jag ju komma in på det jag sökt. Vilket jag inte tror. Och sen så ska jag bestämma mig om jag vill plugga eller inte. För det har jag heller inte bestämt. Det är ganska så lulligt. Men ja. Vi får se. Jag berättar för er om det skulle bli någonting. Det är väl typ det som händer nu den närmsta tiden. Jag måste få färdigt den här jävla videon. Och jag tror inte ens den är bra. Jag tror den är rätt tråkig. Men ja, vi får se. Det är ganska mycket redigering bakom den. Så det tar väldigt lång tid. Och nu så har jag pratat i typ såhär 200 år. Do not know who I am, but still know that I'm good long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. And not into morning coffee. Burning through the hours talking. I like me better when I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew from the first time I stayed from. Nu är klockan snart 2 och jag börjar bli hungrig och jag tänkte jag har pizza och det tar ju lite tid så att jag tänker att jag får börja nu. Plus att jag börjar fan bli galen av den jävla videon. Jag är så långt ifrån klar. Det är fan vaniljsocker. Kan jag fan inte ha pizzan? Jag är fan dum i huvudet. Så här är min pizza. Jag gjorde tomatsås bara med passerade tomater, oregano, basilika, svartpeppar och salt. Sen ost, champinjoner, tomat och oliver. Och sen så ska jag ha
rucola ovanpå sen när den är klar. Kolla, här är den. Så jävla gott. Jag kommer att lägga på mycket, mycket, mycket mer rucola sen. Men det är bara för att det ska se fint ut nu. Nu har jag ätit. Insåg även att det fanns en ny säsong av The Walking Dead. På Viaplay. Så jag såg lite på första avsnittet. Så nu är jag nere i källaren. Och jag ska leta upp min resväska. Jag har hittat den. Oj. Ett tidningsstol. Ska ta upp denna. Och börja mitt packande. Det är minst sagt kaos. Alltså jag har seriöst tagit fram kläder för en månad typ. Men jag har alltid packat för lite alla andra gånger. Så nu kör jag fullt med allt. Mm. Tack så mycket. Så detta var i paketet. Jag köpte ett läppglans från Isadora. Vanligtvis så använder jag min Kat Von D eyeliner. Men den är så jävla dyr. Så nu köpte jag en ny. Jag köpte denna. Jag hoppas den funkar bra och typ inte kladdar sönder och skit. Som alla andra eyeliners förutom Kat Von D's. Sen har jag en här. Och det är en sån här highlighter som jag har. Den här från Makeup Revolution. Men den ska är inte till mig utan den är till Felicia. Och vi ska troligtvis träffas imorgon. Så då ska jag ge den till henne. Alltså jag glömde minneskortet i datorn och så gick jag ner till mig, ner kameran och skulle visa er när jag lagar mat. Men jag orkar inte gå upp igen. Men ja, nu så ska jag bara lägga mig i sängen. Klockan är 9. Se lite på tv. Jag ska inte vara uppe lika länge som igår. Så ja, jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!